Hej kära tomten. Hannes från Sogeti Syd här. I jul önskar jag mig först och främst att få umgås med familjen. Och inte bara de åtta närmsta, utan kanske i bästa fall den stora familjen. Förutom det önskar jag mig många härliga nya kollegor till nästa år. Och kanske till och med lyxen att få lov att umgås. Så med det skulle jag vilja säga god jul allesammans. Thank you.